första tävlingsmatchen i AIK-tröjan. Hur känner du? Ja, men det känns bra. Det var kul att vara igång och 3 poäng, det är skitskönt. Så fick du vara premiärskytt för nya laget också. Dina känslor där? Jo, men det är klart det är kul. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är kul att det är igång och absolut det är kul att man kan göra mål. Men det är huvudsaken att vi vinner. Du verkar redan nu ha kommit klickat med Erik Castongay. Känns det så som vi såg det från läktaren? Ja, vi har väl pratat mycket. Vi har tränat mycket. Han har inte spelat så mycket matcher nu på försäsongen. Men jag spelar mycket med Ekarv också. Så vi har väl tränat mycket med varann och tagit det därifrån. Pratat mycket. Han presenterade sig som första målskytt. Var du någon gång orolig att du inte skulle få målet? Jag vet inte, de har ju sagt att de granskar alla mål så man får ju ta det som det kommer. Det är, ja, huvudsaken är att vi vinner. Sen är det klart det är kul att göra mål, men de rättar ju om det är fel. Så. Ni gjorde en väldigt bra första period. Vad hände andra och tredje perioden när de kom in i matchen ordentligt? Jag vet inte, vi slarvar väl lite med linjen där och i mittzon och sådär. Men ja, sen får de ett lite turigt mål skulle jag vilja säga och sen bygger de väl lite på det. Men jag tycker ändå vi har det ganska kontrollerat över 50 minuter i princip. Lite dippar här och där, men jag tycker ändå det är bra. Som första match. Vad tycker du om publiken idag? Ja, det var skitbra. Vad ska man gnälla på? Det är hur bra som helst. Och ganska bra ljudkuliss mot slutet också när ni kämpade för att behålla segern. Var det inspirerande? Ja, absolut. Allt sånt hjälper hur mycket som helst. Så det är bara fortsätta dyka upp. Vi har en liten incident också. En pasta incident. Såg du någonting av den? Nej, jag hörde något om att det var någon pasta på isen. Men det var bara släpp och gå vidare. Bättre det än mynt. Ja, det kan man väl säga. Men domaren var lite fundersam. Han kanske såg hungrig ut. Man vet aldrig.